Salif Kamara Jönsson, ytterligare en cupmatch imorgon, en avgörande sedan på Vångavallen här. Hur tänker du inför mötet med Landskrona Boys? Jag tycker det känns bra. Vi kommer från en bra match sist mot Gävle. Landskrona imorgon blir en tuff match. Cupmatcherna är alltid lite speciella. Men vi är förberedda och det ska bli en rolig match. Boys sämst rankat i gruppen men har gått starkt här. Hur var du för bild av Landskrona? Men det har man sett så många gånger innan att lag som är lägre rankade skrällar i cupen. Nu har vi mött Landskrona tidigare ett par gånger och det är ett bra lag. Spelande lag, många duktiga spelare. Fått in lite spelare nu också så att vi har full respekt för dem även om vi ska spela vårt eget spel och försöka fokusera på det. Att det blir en avgörande match för derby också på Vångavallen, hur känner du inför det? Nej, men det är klart det ska bli spännande. Det är alltid kul att det gäller någonting så direkt och att det vinnande laget går ut och spelar kvartsfinal. Så att bästa förutsättningarna faktiskt, så att det ska bli kul. Hur viktigt är det för er att ta den här kvartsfinalplatsen i cupen? Nej, men det är viktigt. En kvartsfinal kan innebära att vi får möta ett allsvenskt lag och allt vad det innebär. Så denna matchen är lika viktig som en seriematch. Och Europa är bara 4 vinster bort. Ja, nu tar vi en match för taget. Men det är klart att det är den fulla potten. Men som sagt, en match för taget och Landskrona imorgon. Så vi ser det igen. Och hur snacket gått här i veckan då, gällande ert spel? Hur går tänket här? Jag tycker vi gör en bra match sist mot Gävle. Ganska så bollförande hela matchen tycker jag. Vissa perioder där vi kanske inte kommer upp i riktigt den standard vi vill. Men jag tycker ändå vi för den matchen på ett bra sätt. Så det är väl att utveckla vårt eget spel och försöka vara mer spelförande. Minimera alla onödiga misstag och bolltapp på motståndarnas planhalva. Så det är väl egentligen det. Mål gör vi och försvarsspelet har sett någorlunda bra ut också. Och du har gjort 3 mål på 4 spelade matcher. Är målkänslan här på allvar 2017? Ja, jag hoppas det. Gjort ett par mål de senaste åren. Jag hade skadan förra året så jag inte riktigt fick revanschera mig. Men känns bra detta året och kan jag fortsätta så här så hoppas jag verkligen inte sitter i. Vad ser vi imorgon då här på Vångavallen? 90 minuter fotboll, vad kan vi vänta oss? Nej, men jag tror vi kommer föra den matchen. Förhoppningarna är det. Det kommer bli en tuff match. Båda lagen kommer gå för det. Förhoppningsvis mycket mål och en trevlig inramning.